Alice Östensson, det blir seger för Djurgården i den första kvartsfinalmatchen mot Luleå här på Hovet. Först och främst, hur är känslorna just nu? Nej, men det är såklart bra. Vi gjorde en väldigt bra match där ute idag och det är någonting vi måste ta med oss till på onsdag också. Vad säger du om matchen? Det var ett lite konstigt första period med mycket utvisningar för vår del. Ja, vi stod väl lite grann på tårna där i början. Sen jobbar vi oss in mer och mer och jag tycker att vi gör ett bra boxplay. Så vi dödar av den tiden ganska bra där. Och andra perioden, briljant, tyckte jag i alla fall. Ja, det blev mycket bättre. Vi checkade fast dem väldigt bra i deras zon och vi snurrade väldigt mycket i anfallszon för oss. Då. Så det var bra. Tog ledningen med 1-0 och sen fick de ett lite mål från ingenstans, känns det som. Hur gick tankarna då? Nej, men vi kände väl att vi hade den här matchen. Så för oss var det bara att fortsätta tugga på och vänta tills nästa mål kom. Och det gjorde det till slut där. Och i tredje perioden så dyker läget upp för dig då. Berätta om målet. Nej, men jag kommer väl lite off egentligen bakom mål där. Och så helt plötsligt så dyker pucken upp. Så jag var väl lite kylig i den situationen där också. 1-0 i den här kvartsfinalserien nu då. Matchserien fortsätter uppe i Luleå. Vad blir viktigt här för fortsättningen? Men det blir att ladda om. Fortsätta köra det vi har gjort nu. Vi gjorde även en bra match mot de sista matchen här innan slutspelet. Och vi vill bara bygga vidare på det vi har gjort hittills. Så då kommer det här gå vägen för oss. Vi kör på. Grattis! Tack!